tomten. So. I'm not in. I'm not understanding. Jag hör dina steg. Jag hör dina steg. Nu är jag inne. Jag ser. Där. Gear. Fuck. Ah, du är uppe. Jag kommer till dig. Det är jag som skjuter. Vem skjuter? Jag skjuter. Ser du honom? Japp. Yep. Tell me. Info. Han är inne här i fönstret. Jag kan inte komma förbi dig. Jag tar... Patron only luck. Men det är, fan, det är ju fort. Det är lockt här. Mm-hmm. Okej. Okay. Så detta är hans bas här nu då. Han är död. Han är död. Okay. Kom hit. Jag hämtar skruvmejseln. Gör det. Så tar vi oss in. Tar hans grejer. Mm-hmm. Får se om det är guldlås här också. Han har en kista här inne. Patron. Nej, det är inte Patron. Det är Wilson. Sorry, Wilson. Det är Wilson. Kan du se det? Det var han som skrev hej hej. Jo, men jag vet. Skrivmässan är... It's gone. It's gone, unfortunately. That's fucking unfortunate. That is fucking unfortunate. Jag undrar... Det var ju... Så jävla... Ja, så är det. Det var ju fan. Det var ju jävla fan. Alltså, jag tycker inte vi har suttit en halvtimme. Har du så vi kan ta oss in? Jag har ingen skruvmejsel, för jag har massa andra sådana saker. Mm. Jag kan kolla att traktorn är låst, säger du. Traktorn var låst, vi måste ha en skruvmejsel. Nej, då är det ju, då kommer du inte åt. Det är smart. Men, nej. Men letar du skruvmejsel, för han kommer vilja ha sina grejer. Så att han kommer och Wilson kommer komma tillbaka. Mm. Du har ju sett två spelare. Jag tror det, men den ena av dem kan vara så, det kan vara så att det var Wilson döda Patron. Ja, bra jobbat. Men, fan, jävla skit. 30 charges som jag lade. Alltså, varför la jag ner dem? Ja, för att jag inte ville bli av med dem. Om jag dog. Aha, du har lootat honom rejält. Nej, han är där inne. Vi måste låsa upp för att komma in. Han som låg där. Jag kan ju picklocked. Varför kan jag det? Du kan, du får upp alternativet, men du kan inte göra det. Nej, okej. Okay. Så är det med. Ja. Wilson. I mean, could you say that give us your car? Turkey. Vad menar han med det? A turkey shoot. Han, jag tror att patron ligger och kollar på oss. Faktiskt. Jag tror han är här i faggorna och glor. Men han är... Slugs. Jaha, nej, men vi kan ju inte jaga skruv med, alltså... Jo, gör det, för saken är att han har fet gear på sig. Mm. Ja, ja, mm. Ja, visst, det kan jag göra, men... Hans kropp har despawnat. Det innebär att... Nej. Hans kropp ligger naken där. Då har han spånat in i ett shelter kanske och så lootat sig själv. Fast hans grejer ligger på marken. Military West, Silence Sniper, en... Okej, okay, lite underligt. Men okej. Okay. Men han ska inte vara naken för att han har searchat sig själv. Det kan vara samma med, som när du... När du dog. En gång glitchade det väl så, va? Att jag blev naken, på hans stämmer. Hölster, pistol, allting. Du? Mm. Du når inte honom genom fönstret på något sätt. Nej, men jag når vissa av hans saker. Ja. Men det är alltså inte hans traktor. Nej, det är inte. Det är patrons traktor. Jag har en silenced MP5. Nice! Jag har en Teco 01. Det är väl normalt 9 minuters pistol. Va? Nej, det är ett hagelgevär. Nice.
keep on looting. Tactical military. Tactical back. Military plans med Sundria. Så vill jag ha mina egna istället. Patron skrev Weebus nu. Jag tror han vill kommunicera lite med dig. Say we're friendly. What? Motherfucker. What? What do you want, boy? With you, Sam, with you two friends shoot me. No, it was Wilson. Var det faktiskt? Dog inne I basen. Du har ju Will som fuckat på oss. Yes and pick police guy. Alltså Patreon. Learn speak English. Ah, jag vill komma in och ta hans, han har night vision där. Han har allting. Jag kommer min kompis. What? Jag sa vem har dödat vem här nu? Det var ju uppenbarligen förvirring. Do you want to steal the police car? I don't understand. Jag ser för... Nej, precis. Han är extremt dålig på... Alltså, vem är han? But Wilson said it was his. No, jag tror Wilson. We meet you us on C3, you shoot me. Nope. Patron, you're wrong. Patron, in from side. No, nope, they want to do it. Nope. That was it. Ah, okay. I'm the. Where the Wilson's boss. And Wilson's dead. We help you. Taking your gear. Så jävla drygt. Du är så jävla drygt. Nej men, fråga om det är hans traktor. It's your tractor, right? We don't want it. I don't want it, för fan. Jag har blandat in mig. We buy car. Oh. You want charcoal. Men försök köpa en bil av honom då. Alltså det kan ju vara hans polisbil. Fan hur det skulle gå till.
Jag har en ballistisk väst. I got a ballistic vest. And a traktor. My ooh, since it caps, it's true. We can meet safe. So. Sure. Nej, han kommer blåsa oss. Ja, det är klart. Han säger inte ens vad han vill. Ja. That English. Oh, han är ju svensk. Han är ju svensk. Eller ungrare. Vem är det mer som har såna svenska igen? Estland, Lettland, Litauen. Tyskland har det inte. Deutsch. Jaha. Deutsch. Liar, liar. Ah, ja. Patron. Det är han kanske. Deutsch, German. Spade. Loot. PPP. Paper, fuck off. Ska vi sticka härifrån? Det är alltså, det, tyvärr, jag fuppade 30 attempts till polisbilen, för jag la den i skogen. Hade vi haft en traktor hade vi kunnat hoppa efter... Vi har en traktor. Jag menar så här. Auto. Ja, brand auto. Ja, ich braucht traktor. Deutsche Maschine. Ich Mercedes traktor vill jag ha. Kan. Vad vill han ha? You have or not? You have. Vad? Kul. Car. Ja, ge honom en traktor så får vi en polisbil. Jag fattar faktiskt inte riktigt. Black suit. Oh, jag är in! Jag kommer komma in! Varför det? Jag hoppar upp över taket. Är jag i balkongen? Jag är fucking inne! Gött. Jag kommer. Får du släppa in mig? Holy shit, vad bra skit han har! Du kan lasta ut genom fönstret till mig. I want black suit. Jaha, nej, det har inte black suit. Seru. Det är inget vi kan tillhandahålla. Vill man hitta nyckeln till garaget? Jag vet inte, det funkar inte så. Nej, men vet du vad jag hittade? Skruvmässor. Bra. Ge det till mig. Night vision power. Här finns en heavy ballistic vest. Tack, släng den till mig. Fan, här ligger ett gevär ju. Ja, det är mitt gamla. Detta nej, utan om du går ut på balkongen. Och så hoppar du över. Ja, jag ser. Åh, nej! Jag
Ingen spawn location. Det gör är att du hoppar upp till taket. Du hoppar till detta taket ovanför oss. Aha. Ovanför mig. Aha. Ah, easy. Och sen då bara. Okej. Okay. Han har ingen spawn location. Nej. Här kommer jag. Skjut mig inte. Han skulle haft. Oh boy. Bazinga. Look at this. Look at this shit. Are you serious? Kom och ta hans ballistic vest. Yeah. Det är min gamla assault backpack som ligger där. Wait. Där ja, tackar vi för equip. Sån här. Oh, blaze. MP5 suppressor, 1 till MP5 magasin. Alltså, bara... Kantin. Alltså, bara ta... Desert Eagle. 61% av Desert Eagle. Den andra har... Holy fuck! Alltså, bara plocka här. Det är inget att be för. Varför se dig? Alltså, varför har han fucking lockpicks en och en? Han har gjort lockpicks. För att lockpicks ska inte samla. Okej, har du några skruvmejslar? Har du hittat det? Ja, men jag vill inte gå på skruvmejslarna nu när de har snackat om här, vi har koll, alltså så här. Du menar att de vet, okay. Han vet var vi är. Fair vi tömmer detta sticket. Ja, visst. Det här var väl, det är inte helt fel loot. Runda. Fucking, han kan få lite majs som blir glad. Snäll du är. Alltså, jag är sån. Batteri. Men du, är detta hans enda kista? Han har två kistor här. Ja, that's it. Vad jag kan säga. M9-magasin. Det är något skit jag kan dumpa. Den behöver jag inte. Jag dumpar ut två toolboxes vi bör ta vars en. Jag ska försöka. Jag tror jag kan ta en, ja. Har du någon plats kvar? Lite. Exempel, han har något mer jag kan sätta på mig. Nej, den kan jag inte ha. Oh, tack! Vänta. Den behöver jag inte ha. Bread. Ja, men jag har lite plats. Saken är att vi borde röra oss så snabbt som möjligt, det är mer det. Ja, alltså, det blir ju farligt att komma ut. Vad fan har du fått upp mitt hagelgevär? Nej, det tror jag inte att jag har. Jag har en MP5, alltså, dock. Jag har tappat den någon jävla stans. Gå ut och ta ditt lilla 22 så du har någonting att skjuta med. Ja, alltså jag har MP5 och jag har ett... 22. Birdshot däremot tar jag. Är det något annat? Drill? Fuck drill. Nu börjar det bli fullt för mig. Nämmerligen. Nej, det gick inte. Den där och den. Bort mer. Jag kan inte, fan jag är... Jag har för mycket, jag kan inte få med mig, jag vill ha kvar mitt bett, jag kan inte få med mig den. Jag måste leta efter det där jävla hagelgeväret. Här låg det, skit i betten, ge mig hagelgeväret, fuck you! Men jag har inte... Alltså jag tycker nästan crafting mats är bättre än car. Du får ta caren om du har plats, jag har inte plats för den. Så! Car? Alltså finns car repair kit i ena kistan. Ja, fuck det! Vänta lite, fanns en snygg tactical jacket, den ska jag ha med mig. Men vi måste gunpowder och kata. Nej. Ja. Var det din tactical jacket? Ja, nog
Nej, alltså det som ligger här, ja, det är truckerjacket, den här är min gamla. Men det som ligger här, det är bara ta för dig. Det är min gamla assault backpack, så det ligger ett M18 i den. Ett huvud och lite sånt. M18, vad är det? Det har dåligt hagel om du plockar. Lägg ut som man ser. Ja, så. Ja. Nej, ja, det vill jag väl inte direkt ha. Om vi tar med hans huvud på något sätt, om du har händerna fria eller något sånt, så kan vi spika upp det på väggen. Det kan vi inte göra med puppet heads. Jag ska se om jag kan få med det. Släng mitt gamla gevär lite bättre. Vi ska se, jag kanske kan få med ett huvud. Men det är... Nej, det går inte att targeta honom, så vi kan inte shoppa honom. Nej, men hur stor... Okej. Jaha, vänta, men huvudet låg ju i din ryggsäck, gjorde du inte? Nej, det är vårt puppet head. Utan hans huvud. Jag är inte intresserad av puppet head. Nej, vi behöver sticka. Yes, I know. Nej, men det var nog det hela, va? Det är inget värdefullt där nu, eller hur? Nej, jag tror inte det. Vin, klar, har vi. Du? De är sju, kommer skjuta på oss nu. Ja, det blir PP, det fattar jag också. Det är ju den... Här är någon naken. Något är blurrat här för mig. Ja, men du, nu gör vi så här att vi tänker inte så mycket på det längre, utan vi tar oss mot traktorn och garaget. Det är guldlås på traktorn. Ha, jag lyckades på första! Nice, då kör du traktorn hem. Jag ska bara... Kolla vad som är i den, förresten. Nej, bara kör. Hoppa i, skulle hoppa i? Ja, men du, kör inte mot vår bas. Nej, det är du, bara kör liksom norrut. Jag kommer... Hopp, är du? Vilken jävla tur, det var guldlås, jag hade 3 sekunder på mig, bara direkt gick det. Jag säger att det är du som ska vara 20, det är inte jag. Wow. Vilket run. Den, alltså det, han måste vara, Wilson måste vara så sur över den DC:n. Han satt, när jag kom upp så satt han vid fönstret, så det var då, men han rörde på sig så att han var inne när han dog. Ja, jävla sten. Vänta, det var bara en sten vi körde på. Nice. Fucking sake, man ser inte stenarna. Jävligt bra run. Alltså, flottigt första försök. I don't know. Det var också såhär, jag drar den lite till höger, det blir säkert bra. Fungerar perfekt.
Du kommer få skjuta den när du kommer ut. Ah, någon är här! Nej, jag träffar. Han är vid vår bas. Två stycken uppe vid vår bas. Bara spring. De har fuckat våra... Jag vet, men det... Jag kan inte svänga, vilket är problemet. Fuck it, jag bara backar ur nu. Nu charge jag mig här. Ska se om jag kan få någon skott på honom. Ah, kuken, jag har släppt haglet när jag hoppar in i bilen. Fuck. Jag fick ner en. Du fick det? Ja. Du kan komma upp till mig, tror jag. Nej. Han pushar dig. Ja, jag har... Han är träffad. Han är bakom dig, ovanför. Jag tror jag fick ner honom också. Så om jag får bandage på mig nu så... Jag tror att vi var där. Fuck, där har vi den. Knockout. Du kan nog komma upp och hjälpa mig nu. Jag tror båda döda. Så de är inte så skitnöjda de heller. Jag sparar in. Där var det någon som... Där nog någon. Jag sparar in och dympar min väska på marken här inne i slussen. Ja, visst. Alltså det är jävla piss. Jag måste pissa liksom. Och jag men bara ställa upp pissen sen. Så jävla död. Ja, 19% bleeding är jag. Nu ska jag kissa här. Alltså jag kommer kissa på mig annars. Nej, men gör det. Det är okej.